Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Jag viskar lite för att jag sitter på ett café här i Stockholm. Jag har precis landat i Stockholm. Klockan är 8:30 på morgonen. Jag sitter och tittar lite på Instagram här. Och jag är i Stockholm för att imorgon så ska jag hålla i ett event tillsammans med Nivea. Och därför är den här vloggen i betalt reklamsamarbete tillsammans med Nivea. Och jag hoppas att ni är taggade på att följa med. Jag sitter nu och käkar frukost som sagt då. Och väntar på att Matilda, ni vet min sköna böna, min agent Matilda, att hon ska komma in till stan. Men jag är ganska tidig som sagt eftersom jag tog morgon förbindelsen. Jag dricker en liten kaffe, jag har fått en liten yoghurt, vad heter det, skål. Och jag väntar på en grilled cheese. Och jag sitter och alltså på det här, det heter Saturnus. Här snackar vi macka. Den här är alltså en cheese toast med typ 7 olika sorters ost i. Den ser ljuvlig ut, yoghurten var jättegod. Jag lyssnar på min ljudbok. Nu har jag lyckats stapla ut igen utanför kaféet. Det var så här när jag käkade. Och nu kommer Matilda när som helst. Alltså jag vet inte om ni såg min förra vlogg när jag var i Stockholm. Det är ju alltså förra gången jag lämnade huset mer eller mindre. För att jag ramlade ju då och kan ju typ knappt gå. Så nu har jag bara rultat ut här. Nu kommer hon damen med ett styck paraply. Och hon får hjälpa mig att bära väskan och det. För jag är inte ute på egen hand. Paraply slår den i huvudet! Hej Matilda! Nu har jag staplat in på We Are Era, som är mitt YouTube-nätverk, ni vet. Deras toa, de har förut en helt enorm toalett. Jag har aldrig varit på den här toaletten innan. Men de har en helt enorm toalett här med dusch och hela grejen. Men jag gjorde ju då ingen hudvårdsrutin i morse, jag sminkade mig ingenting. För nu vet jag, åkte hemifrån vid klockan innan 6 någon gång i alla fall. Och nu tänkte jag i alla fall att jag skulle fixa, nej men gud, jag bara, nu ska jag smörja kroppen, Lord of Mercy, det ska jag inte. Den här videon, framförallt eventdelen sen ju, är ju i betalt reklamsamarbete tillsammans med Nivea. Och jag absolut avgudar ju Nivea. Och jag tänkte att jag skulle göra en supersnabb hudvårdsrutin för att jag sen ska försöka hinna sminka mig. Så ja, jag tar fram en liten sån här återanvändningsbar rulle och kör bara först lite. Sprutar det på hela mig micellärvatten i ansiktet. Så här ser den ut, alltså micellärvattnet ifrån Nivea. Och det är så jäkla härligt, inte bara det att det är en rengöring i sig, utan den är också jättehärligt lugnande och återfuktande. Så det är en superbra grej. Jag har älskat att använda den på morgonen när jag liksom, jag tycker att jag är lite för torr för att tvätta ansiktet. Och den här är så effektiv, det är deras nya micellärvatten soothing. Så jag kör bara på en sån här liten rollord innan jag fortsätter med lite kräm. Det här serumet ifrån Nivea har jag också älskat. Det är deras Cellular Luminous Anti Dark Spot. Den är relativt ny, kanske 3 månader för mig kanske eller så. Men de släppte den någon gång tidigare i år. Den är faktiskt ljuvlig, så jag börjar bara köra den. Och sen kommer jag bara köra deras Q10 kräm över, som är absolut ljuvlig. Vi kommer att få se mycket mer om Nivea givetvis i den här vloggen. Alltså vi kommer att ha så roligt tillsammans med Nivea den här närmaste tiden. Det ska bli så kul att ni följer med, även om ni inte fysiskt kan följa med på eventet. Det här är ju lätt en av mina favoritprodukter från Nivea. Den här har ni sett mig rekommendera i, alltså så här, prisvärda hudvårdsvideor i flera år. Det är Niveas Q10 Anti Wrinkle Tower Firming Day Cream. Så himla långt ord, jag brukar bara säga Q10, men den är så rik och härlig. Utan att vara för fet. Vilket jag tycker är extremt viktigt. Jag ska inte ta upp den här toaletten hela dagen. Men jag bara kände att jag inte ville sitta ute i köket och vad heter det? Att inte sitta ute i köket och bara smörja mig med kräm. Det här var så härligt. Jag tar ett ganska tjockt lager som får ligga och sjunka in lite. Innan jag kanske förhoppningsvis hinner sminka mig lite grann. Mellan mina möten här på Via Rera sen. Här sitter vi och jobbar. Hur går det Matilda för dig? Det går bra. Dricker lite mer. Roligt. Matilda jobbar hårt. Jag sitter mest och tittar på henne. De jobbar runt omkring mig. Men vi ska gå och äta lunch nu. Vad ska vi äta lunch någonstans? Mitt hår ser helt galet. Men hur ser jag ut då? Jag testar det. Du är så stilig då. Ja, jag är rosa. Rosa och så snygga byxor. Kostymbyxor har jag. Var ska vi äta någonstans? East. God. Hoppas att vi inte börjar äta julmaten. Nej, för julbordet var tidigt förra året. Ja, nej men det tror jag inte. Det är i alla fall inte det vi har bokat.
Bra! Jag ska äta en av allt. Jag går iväg och vloggar lite så jag inte stör de här damerna som sitter här och jobbar för fullt. Men jag är tillbaka på kontoret och jag glömde helt och vlogga hela lunchen. Men vi var i alla fall på East som är en Asian fusion restaurang där man sushi och mycket så. Jag åt chicken karage och kimchi, alltså koreanskt. Typ, tänk lite Korean fried chicken. Det var i alla fall jättegott. Och nu har vi i alla fall några timmar där vi ska sätta oss ner och jobba lite igen, gå igenom lite. Och sen så ska vi åka iväg för att se lokalen med det vi är. Vilket blir jättekul. Här sitter då Matilda igen. Och så har vi Linnea som är nytillskott på Vivera. Mycket bra. Och de sitter och har igenom då. Nu, jag berättade ju förra vloggen att Matilda skulle börja jobba för mig ju. Och när de får den här vloggen, Matilda, då är du min. Ja. Hur känns det? Det känns jättekul. Vad bra. Det är bra att säga det på nuvarande arbetsplats. Gud vad tråkigt det ska bli, säger hon egentligen högt. Men ja, nu ska jag inte köpa hål i huvudet på dem. Så sitta snällt i ett hörn. Och var tyst. Nej. Jag kan inte det tyvärr, men jag ska försöka mitt bästa. Har jag tagit dig på bild? Hur ser man ut? Hur ser man ut? Nu sitter vi i en taxi. Här har vi Linnea igen då, som jag introducerade i blurrigt förut. Och Matilda. Jajamän. Vad ska vi åka nu? Nu ska vi åka och kika på lokalen och ja, du ska väl få öva lite kanske eventuellt. Genrepa lite kanske. Ja. Nej men så att nu ja, ska vi snart åka. Vad sa du, slakthusområdet eller? Heter det så? Det låter lite brutalt tycker jag. Att kalla någonting slakthusområdet. Undrar om det är där det var, är det Folla? Där det var... Nej, det är något nytt. Någon ny lokal som man inte har haft några event där. Nu är vi på plats, vi får gå en liten bit för taxichauffören släppte oss någonstans. Här har vi en av partyplanerna som håller på för fullt. Och här är då början på riggen, ni ser ju. Kolla vilken sjuk lokal. Det kommer bli så jävla coolt här inne. De har ju precis börjat rigga typ, eller vad man ska säga. Men här kommer vi då alltså, här ska jag stapla fram. Här kommer vi då alltså, imorgon, att sitta och hänga. Så här borta kommer gästerna att komma in sen då. Och här kommer vi sitta då, gissar jag. Här kommer vi sitta. Från bord kommer jag mastodontdukning. Oh wow. Känns lite så här, lite fantasy spåret. Svårt att bli mer rojlåt. Ja, men asså, snälla. Det här kommer inte med hem sen. Ja. Är det här från SVT's? Ja. Ja. Undrar vad det här har varit med i. Ja, det är säkert med bröderna i räckelsen. Ah, cool! Snorra. Älskar. Det är kul också, vi satt precis och diskuterade min... Vilken klä... Alltså jag tog med några alternativ för att jag bestämde mig ändå. Men jag tror att det kommer ut att säga en... Den mörkblåa, ja. Och det blir bra, det matchar ju det här också. Nu har vi hållit på här en ganska bra stund och bara, du vet, kollat lite, planerat lite för imorgon och så. Men alltså, vi ska åka nu, eller jag ska till hotellet. Men, det här är så roligt. När jag kom innanför dörren här så snackar vi drivor med micellärvatten, eller? Kolla här! Och krämer. Alltså, det bara står liksom, jag vet inte, tusentals produkter här innanför dörren. Säkla roligt. Alltså, så roligt verkligen. Med alla dessa Nivea-produkter, det ska bli så kul imorgon. Åh, nu har vi åkt taxi igen. Nu ska jag försöka stapla mig in på det här stackars hotellet. Ja. Men nu är vi till framme, Matilda är med. Hon ska gå ut och käka sen. Jag har blivit inbjuden att följa med, men vi får se lite. Jag ska gå upp och sätta mig ner lite och se om min fot klarar av någon typ av utflykt idag. Men jag tror att det är här vi ska gå in. Det här hotellet. Väldigt fint faktiskt när du sa det, nu när jag började titta mig runt. Det är faktiskt fint. Jag sa till Matilda när vi satt i bilen att Stockholm är så himla fint på hösten och vintern, vet. Det är så mycket lampor överallt, alltså så här, typ mysbelysning och så. Och hon bara, det ser man inte när man bor i den här stan. Men då, det gör man om man tittar. Ja. Om man öppnar korkluggarna. Man måste göra det lite mer. Här finns, om jag inte orkar följa med så finns det dimsum här inne. Här är lille korridoren, det går inte så fort och kameran bara svajar för att jag går som en... Jag vet inte vad. Jag har fått 511. Det matchar här. Vi får se. Mörkt var det i alla fall. Oj. Tjusigt. Då har du dunglet. Ska
Ska vi se här om vi kan få något lyse. Det kunde vi. Let there be light. Oh, det är en enkel säng. Nej, är det? Oh, men det är i alla fall en 120. Okej, Nej, men. Det var inte så mycket mer att visa, så det är lugnt. Toan, väldigt, väldigt basic. Cute. Matilda sa precis profanity precis innan. Tog du din nyckel också? Nej. Jag älskar din min. Jag hoppas att jag fick med minen på kameran. Jag tror det, vafan. Nu ska jag glömma bort min Matilda. Nu har vi suttit bara och pratat skit och jobbat lite på hotellrummet nu. Ja, typ cirka imorgon bitti. Ja. Eller imorgon förmiddag. Och nej, men det är faktiskt verkligen din förlust att du inte följer med. För jag det här vet. Är Stockholms bästa restaurang. Men jag försöker tänka ansvarsfullt här att hade det här varit kvällen efter eventet då hade det varit skitsamma. Jag ska gå hem, jag får vila foten sen. Mm. Men eftersom det jobbet som jag faktiskt är här för att jobba är ju imorgon. Och jag vill ju vila min fot. Mm. Så jag har beställt mat från Mamadou. Ja, det är faktiskt också en av Stockholms bästa restauranger. It's my favorite. Yeah. Och det har jag beställt. Och sa jag vad jag tog? Nej. Jag tog, varför öppnas den inte den här? Nej, den var inte här än. Nej, den åkte förbi. Jaha, hejdå. Men i alla fall, jag tog thumb ring chicken. Ja, och dumplings tog jag också. För jag kunde inte låta bli. Favoriter. Jag var tvungen att sluta vlogga så vi slipper ta med okynnerliga människor som inte vill vara med på vloggen. Vad säger du, min vän? Slevendelär. Det skulle nog vara. 7-11. Slevendelär. Säger du Slevendelär? Ja, så stockholmigt. Men ska vi gå åt det hållet då? Ja. Kommer dina kollegor därifrån? Ja, det är de. Nej, men det var det Matilda skulle säga, att de ska iväg och äta på en jättegod restaurang nu. Och jag önskar verkligen att jag hade orkat följa med. Men för det första så har jag varit uppe sen typ klockan 5 ju. Mm. Och sen så har jag ju ont. Ja. Så jag ska vila, det blir bra. Men jag ska gå till 7-11 medan jag väntar på min mat. Ja. Köpa lite dricka, kanske en godisbit. Ja, mm. Du får testa Barbro då, som restaurangen heter, och det är fantastisk mat. Alltså den absolut bästa asiatiska restaurangen i. Åh, är det sant? Och vi har inte varit där någon gång. Nej. Vilket svek. Men det ska vi testa någon annan gång. Ja! Nu är jag inne på 7-11. Den här jävla geniet gick ifrån sin telefon och då kan jag inte ta emot voltmaten. Så Matilda fick springa tillbaka. Jag har tagit två dricka. Jag tänker att jag ska ändå vara kvar en natt till ju, så det är inte fikar upp idag. Fikar jag säkert upp. Så jag funderar på om jag ska ta en liten linschips och så. Eller så kommer jag vara antingen för alltså antagligen om du ser mätt ikväll. Åh, nu är jag tillbaka på hotellrummet. Jag suttit där lite. Jag köpte två stycken såna här drickor från Aquador de Isteer. Sen köpte jag en sån här liten ranch. Vad heter det? Linschips ranch. Här har jag besticken jag fick ner i. Och en påse bilar. Och sen har jag då min mat ifrån Mamadou. It's my favorite. Nu ska jag sätta mig. Och jag är så trött i hjärnan. Jag tror jag faktiskt ska sätta mig och äta. Sen ska jag direkt göra mig klar för sängen och bara ligga, du vet, och dumskrolla. Jobba lite, säkert några mejl och svara på om jag känner mig själv rätt. Och bara, jag vet inte. Men oavsett, först och främst innan jag sen står upp den här maten så ska jag byta om till pyjamas. Okej, är ni en sån person som packar upp saker på hotell eller har ni allting i era necessärer och så? Jag är definitivt en upppackare kan jag säga. Jag gillar att ha mina saker lätt tillgängligt och i det här fallet hudvården såklart. Det här är alltså egentligen allting i skönhets väg som jag har tagit med mig. Jag har dock lite hårprodukter också, tärschampo lite, men det behöver jag inte ha uppe för det är inte säkerhet med att använda. Men jag har ju min lilla hudvårdsrutin från Nivea och I love it alltså. Så mycket. Och jag har ju också såklart min body lotion ifrån Nivea som jag ska smörja hela min kropp med. Lite smycken, tandvård, min bettskena, tandborste, tandkräm, hårborste såklart. Padsen till micellärvattnet och en deodorant. Det är liksom det jag har packat i skönhets väg. Och det behöver inte vara mer komplicerat än så. Gommarav! Alltså, jag har sovit 11 timmar i natt. Och när jag ska säga det, att jag har inte sovit över 6 timmar på en natt. Typ mer eller mindre sen jag började adventskalendrarna. Jag känner mig som en ny, på nytt född person. Det var så skönt, jag tänkte det, gud, om jag somnade så tidigt som jag var trött igår, då kommer jag att vakna hela natten. Mycket riktigt, jag har vaknat 2 gånger i natt och tänkte, ah shit, nu skiter det sig. Somnat igen, så
kissat liksom och tagit mig. Jag var törstig en gång, gick och la mig igen. Sjukt nice. Nu är klockan så mycket som jag har legat här och tiktokat lite. Nu är klockan så mycket som 08:35. Och jag ska göra mig lite i ordning. Jag ska inte sminka mig, och så tänkte jag eftersom jag ska sminka mig ikväll. Men jag vill inte se ut så här. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så glad. Jag ska dock säga, sängen är inte så skön. Det luktar lite konstigt här inne. Inte så fräscht överhuvudtaget faktiskt. Ju mer jag tittar i det här rummet. Så jag undviker gärna det. Och det är noll isolering. Jag hör varenda ljud från båda grannarna och ute i korridoren. Nu är ju inte jag en kinkig person, men det kan ju vara lite av relevans att veta om du är det och ska sova på hotell. Nu ska jag göra mig klar för dagen. Jag tänkte att jag skulle försöka hinna bort till NK nu på förmiddag. Jag vet inte när de öppnar. Jag skulle vilja se Kaja Cosmetics pop-up butik. Och jag skulle också vilja titta på Charlotte Tilbury. Okej, NK öppnar 10. Så det är absolut inte omöjligt att hinna. Oj, ni har inte ens fått en ben upp dit hörni. Oj, jag sitter och tittar ut. Det har nog regnat mycket natt. Kolla, jag är liksom på, det här är Birger Jarlsgatan nedanför. Jag är mitt i smeten, jag är precis vid Stureplan. För er som inte har, liksom, kan Stockholm så jättebra. Det kan inte jag heller. Men skitsamma, skit i allt det där. Ni kommer få vara med idag. Jag är så taggad, alltså jag. Det ska bli så kul idag. Det ska bli så kul idag. Jag glömde bort hur jävla obekvämt det är med skor då. Jag skulle säga det förut, men jag glömde bort att foten är bra, riktigt bra faktiskt. Jag är taggad för idag att det här kommer nog gå bra, men att gå i skor är inte roligt. Tur att jag ska gå otroligt lite. Nu ska jag gå och äta frukost. Sen ska jag dra iväg. Jag tog en våffla och 2 stycken salami och briemackor. Och lite äppeljuice där. Jag jobbar aktivt för att stapla mig fram utan att ramla igen. Samtidigt som jag liksom försöker få saker gjort. Jag var inne på Lens City och köpte ett par nya tofflor. Eftersom jag går mina innertofflor nu då ute, så är de genomblöta. Så jag köpte ett par nya som jag kan ha sen när jag faktiskt ska vara inne på Nivea-eventet ikväll. Nu är jag inne på NK och kolla. Jag ska kika in lite av de nya diskarna som inte var här när jag var sist. Jag tänkte då också ta ett snabbt kik på Kaja. För att typ kanske komplettera med lite grejer. Köpa lite saker som jag kanske inte har köpt innan och så. Men kolla kön. Fortfarande, när öppnade de på pop-up-butiken? Det är ju, ja, när jag spelade in här är det typ 3 veckor sedan. Och det är fortfarande liksom kö. Jag tänker inte stå i den. Jag äger ju typ allt från Kaja. Jag tänkte bara att det kunde vara lite roligt. Hej kompisar! Dåligt uppdaterat här, men sanningen är att jag har mest jobbat. Och nu är jag tillbaka på hotellet. Jag ska gå på toaletten. Jag ska packa i ordning mina saker som jag ska ta med mig till eventet. Sen ska vi åka mot lokalen. Jag ska också försöka få i mig någon typ av lunch. Men jag kanske beställer någonting till slakthusområdet där vi ska vara. Det vet jag inte än. Så är det med det. Men nu i alla fall så ska jag bara också skölja av mina fötter lite. För jag har ju då gått till dessa. Alltså, jag har alltså gått i dessa på Stockholms gator. Och mina, här är helt, strumporna är helt blöta. Jag tog av dem direkt. Och nu så ska jag helt enkelt, jag vet inte. Jag ska packa i ordning lite. Och sen ska vi åka till lokalen? Okej, så nu har jag plockat ihop alla mina saker. Jag tog på mig vanliga skor. Nu ska vi se om jag kan klicka på knappen med kamera. Kamera. Handen. Och nu ska jag åka ner. Jag har beställt en taxi. Så nu ska jag alltså åka till eventet. Och jag är så taggad. Det ska också bli kul. Vi ska få se vilken klänning jag har valt. Så time for the event. Jag åker som sagt taxi dit för att jag äter mycket att bära. Och givetvis så kan jag ju inte gå. Så taxi it is. Nu är jag på plats. Här sitter en styck modell och blir sminkad av en styck makeupartist. De är igång för fullt. Och kolla bara här.
Vilken vibe i lokalen. Ni såg hur det såg ut här igår när vi var ju. Vilken sjuk skillnad alltså. Så här håller de då på och sätter upp för fullt. Jag har satt på mig tofflor igen. De nya jag köpte förut. Det är en fröjd. Så jag kan gå lite mer normalt. Men kolla. Oh wow. Medan de håller på och sätter upp för fullt här. Så håller jag på och läser igenom lite igen. Det här är alltså typ. Jag har ett manus. Och det är fullt planerat. Och de har gjort ett fantastiskt jobb. Men det som jag har. Jag har egentligen två stycken stora saker. Förutom typ ni vet. Välkomnande. Adjöt och sånt idag. Och det är ett typ lite mer tal-ish. Inför själva känslan här inne. Och sen har jag då en produktdemo mitt i. Där vi givetvis ska prata om Niveas produkter. Och jag tänkte, det här är en del av det som vi ska genrep på nu. Och gå igenom allting, se hur det känns och hur det funkar och hur det flowar. Men jag tror att de ska plocka i ordning lite till. Så jag tror att det kommer bli bra. Nu vill jag bara säga att vi sitter här och ska gå igenom. Tjena. Tjena. Vi ska gå igenom script och flow. Alltså, jag ska få höra alla ljudeffekter och sånt. Även om jag vet ungefär vad det är så ska jag få höra dem. Och vi ska se när alla cuesen och sånt är. Så det ska vi nu sätta oss och gå igenom. Är du redo när du är? Nice. Mm. Okej, så här ser det ut då när alla kommer in. Mm. Så har vi lite sån här musik på. Musik, Exakt. Och sen så får de komma in och få på sig masker, fördrink, minglar. Och sen så är det första delen då, den har du ingenting med att göra. Nej. Då är det Joel som gör den där. Just det. Han står i kungakläder och ställer sig på en stol lite till höger. Mm-hmm. Och vi får en sån här. Här ska du komma in som Serafina. Just det. Och då kommer när vi känner att vi är redo och alla sitter ner och fått drink. Då kommer det bli så här. Skriver du fram högtidligt. Just det. Jag tänkte i mitt huvud Lucia tåg fast utan kanske. Exakt, Lucia tåg. Ja, men jag tänkte, det var precis det jag hade precis. I mitt huvud. Exakt. Mm. Och så går du upp på scenen va? Just det. Du kan få läsa lite. You may have heard my name. Serafina the Alchemist. I invented the micellar water over 100 years ago. And vigorous scrubbing. Och sen tänkte jag typ så här, stay in the light. Då tänkte för jag tänkte att jag lägger ner boken. Du vet typ när det är typ en och en halv mening kvar. Så att det blir innan. Så stänger boken du vet lite som man gör så här. Lite så här så. Och sen så tänker jag liksom, stay in the light. Något sånt, så tänker jag. Jag tänkte nästan så här, stay in the light. Som att frälsa publiken liksom. Eller någonting sånt där. Något sånt, ja. Absolut. Vi har gått igenom mitt första del nu. Nu ska de hålla på att öva en del som är lite så här kultigt. Eller vad man ska säga. Och sen så ska jag strax öva min typ så här, vad ska man säga, mer professionella del utav det där jag faktiskt ska prata om produkterna. Nej men alltså, ljuset är ju kanske inte det bästa i den här lokalen eftersom det är mysbelysning, men jag bad dem att starta allt ljus på scenen, så nu tänkte jag att jag skulle göra mitt smink. Jag har en tjej som heter Sara, ni såg henne när jag vloggade förra gången när jag var på Nyx Halloweenfest. Som fixar mitt hår, hon ska också komma och fixa mitt hår. Men jag gör mitt smink själv. Och ja, det ska jag göra nu. Jag har gjort en sotad liner. För att jag tänker att det passar viben bra. Men eftersom jag ändå sitter här med Nivea-prylarna. Så kommer jag att ta, alltså jag sitter alltså legit uppe på scenen på detta ställe. Så kommer jag att ta en bomullsticka så här. Eller som tops. Med micellärvattnet. Alltså micellärvattnet. Och så ska vi se om jag kan säga någonting då. Så kommer jag börja med och bara, ser ni på rätt det? Och göra en perfekt skarp kant på båda sidorna. Och eftersom jag inte har preppat min hud ända sedan i morse när jag gjorde med mina Nivea-produkter sist, så tar jag en bomullsrondell med micellärvattnet. Inte bara är det ju liksom rengörande och det är nice för att jag har blivit smutsig lite under dagen liksom, så är det ju också återfuktande och lugnande, så det är en ashärlig bas när jag ska
göra mig i ordning. Och sen idag så tar jag också bort all ögonskugga som eventuellt har fallit under ögonen. Jag använder micellärvatten exakt varje dag till detta ändamål. Ni vet att jag brukar använda Q10, jag älskar den serien. Men de här är också nice, för övrigt svinprisvärda och så bra. Det är en för torr hud och en för mer normal hud. Jag älskar den här för torr hud. Och den här är sen till, egentligen till demonstrationen som jag ska göra senare på eventet. Men jag snor lite och smörjer in i ansiktet så att jag är redo för makeup. Och med en liten stund här nu, klockan börjar närma sig 4, då kommer Sara och ska fixa mitt hår. Så jag tänkte, oj vad mycket jag tog känner jag nu. Men jag tänkte att jag skulle, vad mycket. Nej men jag tänkte att jag skulle vara relativt färdigsminkad. Kanske inte läppar och så, men typ av skyn. När Sara ska börja. Okej, jag är färdig med mitt smink. Tjejerna från Nivea, de har kommit där också. De diskuterar kvällens. Men jag har ju klart mitt smink typ. Jag har inte gjort läppen och jag kommer typ säkert bättra på det lite grann. Men här får ni den allmänna viben. Nu väntar jag på Matilda och sen kommer Sara fixa mitt hår. Sen är det good time. Här fixade du alltså? Ja. Mm. Håret fixat som en liten diva. Fick du se som en liten diva. Snälla, det här är min dröm att bli så rik att man kan ha någon hemma varje dag. Ja, det förstår jag. Hår. Men det fick du se inte på bilden. Nej, inte din. Jag får göra det sen. Ja. Nu har Sara pinnat upp hela mitt hår. Det här är alltså inte den färdiga looken. Men nu så ska det få kallna lite och jag ska gå och byta om. Jag bara säga att det är dags, jag har en mask på mig, allt är färdigt, sminket är på, alla gör de sista grejerna och nu är det kalas. You may have heard my name, Serafina, the alchemist. I invented micellar water over 100 years ago. The beauty of micellar water lies in its simplicity. No soap, no lather, no fragrances, just pure skin-loving ingredients. Us Clansonians, we were onto something big. But for decades, this remained our well-guarded beauty secret. Imagine tiny magical molecules called micelles. They float in soft water, ready to jump on dirt, makeup, and oil, wrapping around them to remove them. A few swipes with a cotton pad, and voila, clean, hydrated skin with no need to rinse. No wonder the dark ones want cleansing from the curse that shall not be named. It clouds your mind, darkens your soul, and irritates your skin. The only cure is our precious, precious micellar water. Because who doesn't want gentle yet effective cleansing without the need for harsh chemicals or scrubbing? And I can just say, stay in the light. Hanna har ju som ni ser väldigt vackert makeup på sig idag.
Men ibland så kan man ju då göra lite misstag med makeupen. Man kan, inte för att jag någonsin skulle göra det, såklart. Men man kan. Och då kan man ju givetvis börja med att ta bort kanter, rätta till läppstift. Man kan också välja att rätta till andra saker, ögonbryn. Alla i det här rummet har ju givetvis alldeles perfekta ögonbryn, så ni skulle ju aldrig. Men om man mot förmodan gör det så kan man ju då välja att rätta till dem såklart. Och man kan givetvis rätta till saker som eyeliners. Och jag tror kanske att ni har sett det här. Jag tror att det är några här inne som kanske, jag vet inte, har öppnat en TikTok någon gång eller tittat på en sån. Då är det ju väldigt inne, ni vet, att man kan doppa micellärvattnet, ni vet, för att göra sina egna eyeliners och sånt. Och det finns ju såklart ett oändligt användningsområde för micellärvattnet. Men det huvudsakliga är ju givetvis att rengöra huden och ta bort smink. Men min bästa tips är att hålla emot, låta micellärerna göra sin grej. Och vad är grejen då, tänker ni? Kan jag berätta det, Marietta, kanske? Och det är ju givetvis att det suger liksom åt sig sminket, smutset, orenheter. Och liksom kapslar in det för att sen suga ut det. Det är ju också återfuktande, lugnande och är alldeles ypperligt trevligt både som morgon- och kvällsrengöring. Och det fantastiska med det hela är ju såklart att man inte behöver skölja av det överhuvudtaget. Hejdå! Hur skönt var det på en skala? Skönt. Jätteskönt. Ja, vad bra. Mm. Jag har också problem med hud, typ eksem. Ja. Men det känns ingenting på min hud här. Ingen irritation. Och jätteskönt! Bra! Och det vet jag, titta! Och där vet ni ju också om ni följer mig, ja det gör ni väl, eller? Ja, bra. Tagga mig så. Nej, jag skojar. Men tagga gärna ni med för all del. Så kan jag faktiskt verkligen intrygga dig att jag är ju ett eksembarn utan dess like. Och jag har inte alltid kunnat använda alla typer av micellärvatten. Men ni vet, så tittar neråt lite bara. Ska jag få bort det sista av din mascara så du slipper gå runt med halva mascara kvar. Otroligt effektivt och snällt även på en känsligare hudtyp. Och sen avslutar ni alltid med en kräm, ni har dem på borden. Det finns ju, just de här som är framme idag är ju deras, de är ljuvliga. Det finns en för lite torrare och en för lite mer normal kombohud. Skulle du säga att du är med kombo då, om du har problem med? Eller är du torr? Torris. Torris! Du och jag, boo. Du och jag. Så jag bara, givetvis efter lite micellär grej. Bra marknadsfört. Lite micellär grej. Efter lite micellärvatten givetvis. Så hjälper jag Hanna att återfuktas lite så hon slipper då känna sig stram. Och så hoppas jag verkligen att ni kommer att fortsätta älska den här kvällen. Det är mycket mer som kommer komma. Och så hoppas jag att ni kommer att älska produkterna ifrån er med. Bobis, jag ska ta på mig den här. Kan du bara summera lite, hur har du haft det ikväll? Nej men alltså jag har haft det så extremt bra. Mm. Det har varit så roligt, alla verkar ha haft så himla roligt. Allt klaffade som det skulle. Du vet, allting vi har planerat har bara gått så jävla bra. Mm. I feel very happy about it. I couldn't agree more, alltså snälla, det har varit fantastiskt. Så jävla bra, och nu ska vi gå och ta en liten, bara en sista drink innan vi, jag ville bara ta med långklänningen igen. Så ska vi göra det innan vi går och lägger oss. Vi ska till spybar. Nej, vi ska inte spybar. Jag ska ta mina tofflor på mig och lämna det här hemma. Okej, jag är på hotellet nu, jag har faktiskt med mig Matilda här, hon är i bakgrunden. Vi bara bestämde för att hon jobbar ju, alltså We Are Eras kontor ligger ju här precis bredvid. Så vi bestämde nu att Matilda, vi satt här och pratade och bara kände så här, hon får sova kvar. Så hon får sova med mig. Men jag ska ta med sminket i alla fall. Och jag har haft en så sjukt trevlig dag idag. Alltså det här eventet blev bättre än alla sätt jag hade kunnat tänka mig. Och jag har ju då dränkt micellärvatten på min lilla paddeluring. Och nu vill jag bara visa er innan jag tvättar bort allt smink. Jag bara lägger den emot. Det enda jag har på den här padden nu är micellärvatten. Och det viktigaste är ju liksom att micellärvattnet får liksom verka, do its thing.
Och sen kanske man får göra två gånger, men kolla bara, den tar bort typ allt smink på en och samma svep. Och det är så skönt, jag är så trött nu. Så ska jag bara svepa bort det här liksom sminket. Alltså kolla bara min pad. Lord have mercy, vad det ser ut. Det ser helt galet ut. Men det tar bort allt smink utan problem med några enkla svep. Inget gnuggande, inget liksom ingenting. Utan jag river bara bort det. Nej, men jag smetar bara bort det helt enkelt. Och sen tar jag då Q10 nattkrämen och smörjer in ansiktet med. Och med det så vill jag bara tacka jättemycket för att ni hängde med i dagens vlogg. Tack Nivea snälla för detta fantastiskt roliga event och fantastiskt roliga samarbete. Så hoppas jag att vi ser mycket Nivea framöver. Och så önskar jag er allihopa en fantastisk dag, så syns vi igen snart.